Anton. Anton, matchen ställer vi in imorgon för jag tror jag ska gå och köpa en stor limousin och så ska jag ställa ut den. Han börjar ju börs imorgon för de har köpt nya stora lakan som de ska ge bort till den nya statsministern. Jag tänkte jag skulle blanda ihop allt ut och så ställa en apelsin i skratchen och peks på. Mendelssohns obesvarade. Det är en gammal fin låt för Mendelssohns otvetklock. Symfoniska, radiostyrda, mobila handskar som får tag på en liten typ som ställer sig på. Då går jag
att spela med här. Jag kom in. Jag öppnar en egen rörelse. Ja, nu ska jag spela på det här stycket. Ja. Det blir svårt. Jag dörren där, för det är så tyst. Här inne. Ja, nu kommer alltså stumstarens olydiga emmertaler förvandling innan den kom till sin egen farmor. Siffror som inte vet om de ska gå. Och därför har jag fått en adventskalender i en